Hej och välkomna till Fornais SRC. Idag i verkstaden har vi ett litet projekt som en kompis i klubben har köpt. Eller projekten är ju, det är bara några justeringar på den. Det är en Agama. Den här killen har en Agama tidigare och var nöjd med den och ville ha en till bil. Lite som backup helt enkelt. Han vill ha två fungerande bilar att kunna köra och träna med. Jag ska installera en Sanva MT44. Det blir en RX380-mottagare här i. Sen ska jag justera så att batterifacket där funkar med vanliga standardstorlek på LiPo 4S. Här tror jag tidigare ägare kört med någon shorty. Och ska även löda om kablarna här så att det passar XT90-kontakten. Och sen bara kika över så att allting fungerar. Men vi börjar med att justera batterilådan. Agama har en liten speciell variant som jag inte sett tidigare. Där det är en fast, eller en plastgrej helt enkelt, som håller batteriet på plats. Och sen kan man justera storleken på den här. Jag kommer nog göra så som jag gjorde med hans tidigare bil, att batteriet ska sitta åt det hållet och sen kunna kopplas i där. Förhoppningsvis räcker kablarna till det. Vi får se lite. Så att det inte går på något i drivlinan här med några kablar eller någonting. Men vi får se lite hur jag löser det. Men vi ska justera det först. Ett litet tips. Jättemycket smuts här i skruvskallen. Börjar man försöka trycka ner det och skruva, då kommer det paja. Se till att göra rent skruvhuvudet ordentligt. Ta bort all smuts så man verkligen kommer ner med hela skallen och får kraften. Annars kommer man dra sönder det och det blir tråkigt. På en av batterihållarna hade tidigare ägare fuskat och inte satt i två skruvar. Men det löser vi såklart med att leta upp en skruv i lämpligt mått. Jag har ju massa reservskruvar så att det är alltid bra att ha reservskruvar i olika storlekar. Nu var det väldigt slitet i plasten på den så att den här skruven går nästan runt väldigt enkelt. Men då brukar jag bara ta en liten dutt med snabblim. Lite grann samma tanke som med Loctite. När man kör metall mot metall så att säga. I plast så funkar vanligt snabblim jättebra. Inte för mycket, men bara lite grann så att det blir mer låsning än just bara att man drar runt i plasten. Och det är inga problem att få bort sen heller, men det kommer sitta mycket bättre än om man inte använder det alls. Så, jag flyttade helt enkelt, bytte plats på dem. Snurrar runt så att de piggarna är utåt där. Och den håller ju batteriet där. Och den ovanifrån blir perfekt. Och där kommer jag sätta en XT90-kontakt så det kommer funka bra där. Den här hoppas jag inte är för skadad. Vi ska kolla på hur den ser ut för säkerhets skull. Det här är ju, ja, silvertejp här liksom. Men ja, vi får se. Det där ser inte alls så farligt ut som det ser ut. Förmodligen så har den här fastnat här emot och skavt av. Men som ni ser så är de flesta trådarna inne där. Helt okej. Okay. Så där kommer jag sätta en riktig krympslang givetvis. Inte någon gammal silvertejp. Helt värdelöst. På med en riktig krympslang och byta till det XT90 där. Så kommer det bli bra. Jag ska löda det där. Men jag tänkte jag skulle stoppa i mottagaren först. Här har tidigare ägare gjort ett. Ja, klassiskt kan man väl säga. Men lite slarvigt. Fel. De här bussningarna sätter man på servot för att få lite flex i det. Han har inte satt några brickor på. Använt skruvar med alldeles för lite huvud. Då blir det så här som ni ser. Så det ska vi nog åtgärda också. Dessutom i mitt tycke för korta skruvar. Så det ska vi fixa till.
när man köper servot så är det med såna här små distanser eller vad man ska säga. Så man ska trycka in underifrån så de håller där. Och sen en bricka och skruv ovanifrån så håller det bättre. Nu har nog inte jag några sådana distanser i lämplig storlek så jag kommer bara sätta på ordentliga skruvar och brickor här. Men de här är till för att man ska sätta så och en skruv ovanifrån. Tidigare ägare har ingenting här. Det kan man tycka vad man vill om, men det som är på rätt sätt i alla fall så har man de här som passar. De här är för små tyvärr, men jag kommer lösa det här på något bra sätt ändå. Så, en sån bricka kommer det bli över. Kommer hålla gummit bättre och sen lite längre skruv. Och jag kommer köra med den typen av skalle som är 2,5 mm istället för 2. Jag säger inte alls att 2 mm är fel eftersom det är många här, men de här skruvarna tycker jag är bättre. Aningen längre. Så. Den mottagaren ska alltså i. Tidigare mottagare låg bara i lådan här, vilket inte är bra. Den var mindre än lådan så den låg skramlar runt där. Det är bättre att sätta fast den. Och då brukar jag använda en sån enkel montagetejp från Biltema. Gör rent med lite quick clean under där och där i. Och trycker fast med en bit. Så, jag hoppas ni ser. Jag satt fast mottagaren med lite tejp där. Här var faktiskt bra att det var ett separat uttag för antennen ut där. Så jag har gjort en liten sån. Limmat fast den där. Så bara torka där. Då ska vi göra så att vi ska binda den mottagaren mot MT44-radion. Då brukar jag alltid göra så att jag tar på något sätt och återställer allting. Man vet inte vad tidigare ägare har för inställningar och så. Så att jag har valt Clear This Model som det heter på den här. Trycker vi där. Så. Och sen börjar vi om helt enkelt. Då håller man in bind på mottagaren och sätter igång med strömbrytaren. Och då får man välja vilket mode så att säga, vilket protokoll. Och det här är ju FH3-protokoll. Så då FH3. Så. Så blinkar den och sen så trycker vi bind. Så, då har vi bundit ihop dem och vi har kalibrerat. Och kalibrerat gör man att man håller in set-knappen där, sätter igång on där. Då börjar det hacka här. Vi kan göra det en gång till för att visa. Så. Ett tryck. Neutral. Full gas. Ett tryck. Full back. Ett tryck. Så. Då är den bunden och kalibrerad. Så, och sen när man monterar tillbaka servoarmen så får man givetvis se till att hjulen står rakt och att man ställer trimmen i mitten. Nu är det en helt nytt program så det är ju ställt i mitten. Där har vi steering, den står ju i mitten. Se till att hjulen är relativt raka. Så. Och trycker på där och blir det någonting att det justeras här så gör ju inte det någonting utan då är det bara att trimma in den lite. Det var en pytte liten skruv där. Jag tycker den är lite liten så jag sätter en aningen längre där och jag kommer sätta en sån med 2,5 mm skalle istället.
och lite Loctite där. Det räcker med väldigt lite. Så. Sen sitter även på den här en skruv där. Då väntar jag med att dra ner den helt. Så drar vi fast den också. Lite svår att komma in rätt där. Jag tror vi ska ta en annan. En sån med en liten kula istället. Så. Och sen. Så där. Då ska vi löda om där och sen ska vi ställa in styrningen så att den blir bra. Här då har jag klippt bort de gamla och kör på en ganska bra bit med krympslang för att skydda det där. Så, mycket mycket bättre än kladdig silvertejp. Nu skulle det varit en fördel om man haft lim i den här krympslangen. Jag hade ingen sån faktiskt och det funkar med vanlig. Men lim är ännu bättre för då tätar det ju riktigt riktigt bra. Men det här kommer fungera ändå tillräckligt bra. Sen kör jag bara med en sån enkel lödpenna. Eller lödpenna utan en tändare är det väl egentligen som man värmer. Så det krymper ner bra här. Så. Sen när man ska löda, i det här fallet blir en EC-kontakt så. Det är den som är batteriet. Då sätter man alltid i en sån för att hålla bulletsarna här på plats. Om det skulle bli så att det blir så varmt så att plasten, så de inte smälter och byter plats helt enkelt. Eller att de rör sig här för då kommer det inte funka. Så trycker man i den för att hålla dem på plats så. Och krympslang där som jag ska dra över där sen. Så kommer den bli. Så, då är kontakten lödd där. Jag fick ta bort den härifrån för det var lite svårt att stå upp och löda. Men det var inga konstigheter. Jag klippte av där bara och lödde på den där. Och där vart ju rätt så bra tycker jag. Ingen fara att någonting kommer in någonstans här när det är kopplat så. Servot inställt. Och det viktiga är ju att man går in på och sätter EPA, alltså en point adjustment, både höger och vänster och höger, så att inte servot fortsätter att dra i det läget. När hjulen stannar i ändläget så att säga. Provkört en liten kort sväng på gatan. Och den går väldigt bra. 14T pinjon bara. Men jag tyckte den var väldigt snabb. Jag vet inte vad det är för spur. Dimensionen på spurret där. Men den fungerar. Och nu får ägaren tillbaka den. Tillsammans med den nyinstallerade MT44-radion där. Så, ja. Lite udda lösningar på saker och ting mot de bilarna jag är van vid. Men Agama känns ju stabila bilar ändå, tycker jag. Lite slitet generellt skick på den, men
ägaren eller köparen är nöjd i alla fall med det priset han gav för den. Och den ser ju fräsch ut så. Tvätta av den lite grann kanske bara. Det var allt för idag. Ha det gött. Hej!